Ett exempel på rätlinjig rörelse, det är när man kastar en sten rakt upp i luften. Och om vi vill beskriva den här rörelsen med vanligt vardagsspråk så kan vi inte säga så mycket mer än att den åker upp, stannar någonstans upp i luften eller åtminstone vänder och sen åker tillbaka ner. I fysik så har vi en mängd begrepp för att mer i detalj beskriva den här rörelsen. Och ett sådant begrepp är medelhastighet. Medelhastigheten, den får vi genom att mäta den sträcka som stenen rör sig under en viss tid. Så medelhastigheten, den betecknas då den sträcka som stenen har rört sig dividerat med tiden. Vill vi veta stenens hastighet precis i ett visst ögonblick så kallar vi det för momentan hastighet. Där just momentan betyder ögonblick. Och hastigheten i ett visst ögonblick betecknar vi med V som kommer från velocity utan det här strecket ovanför sig. Och när man beräknar hastigheten i ett visst ögonblick, till exempel här, om vi vill veta hastigheten där, V, så mäter vi den sträcka som bollen rör sig under en kort tidsperiod. Tänker vi oss att den har rört sig därifrån till dit. Och den sträckan kallar vi för delta s. Så momentanhastigheten i det ögonblicket där blir då den lilla sträcka som stenen har rört sig dividerat med den tid som går när stenen rör sig i den lilla biten. Och den här lilla tiden den gör vi mindre och mindre tills vi får tag på hastigheten i precis det där ögonblicket. Och det skriver vi som limes delta t går mot noll. Då får vi hastigheten i ett visst ögonblick. Ett annat begrepp som vi använder för att beskriva den här rörelsen det är medelacceleration. Medelaccelerationen har också ett streck ovanför sig här. A betecknar acceleration. Och den får vi som hastigheten dividerat med tiden. Där hastigheten är hastigheten mellan två tidpunkter. V minus V0 dividerat med den tid som går mellan de två tidpunkterna. Men när det gäller just hastighet vid en, eller förlåt, acceleration när man kastar en boll rakt upp. Vi tittar på ett kast rakt upp. Så kan man se att den hastighet som bollen har från början, som jag här kallar för V0. Om vi antar att den är 30 meter per sekund så kan man se att efter precis en sekund så har hastigheten minskat till 20 meter per sekund. Efter ytterligare en sekund när det har gått totalt 2 sekunder så kan man se att hastigheten då har minskat med ytterligare 10 meter per sekund. Så nu är hastigheten 10 meter per sekund. Och efter 3 sekunder så är hastigheten 0. Det vill säga bollen har kommit upp till vändläget. Det här gäller om hastigheten är 30 meter per sekund från början. Det kallar vi för begynnelsehastighet. Och det vi kan se då är att accelerationen, ja vi ska se vad det är för någonting. Vi ser att hastigheten under den första sekunden minskade med minus 10 meter per sekund. Det skedde även under den andra sekunden. Så har vi också minus 10 meter per sekund. Och mellan 2 och 3 sekunder så minskar hastigheten lika mycket. Minus 10 meter per sekund. Och då säger vi att accelerationen är konstant. I det här fallet så ser vi att för varje sekund som går så minskar hastigheten med 10 meter per sekund. Det vill säga minskningen är 10 meter per sekund för varje sekund som går. Och då säger vi att accelerationen är minus 10 meter. Och så multiplicerar vi de där två sekunderna och får sekundkvadrat. Så vi kastar rakt upp eller så är accelerationen minus 10 meter per sekundkvadrat. Och det innebär alltså att för varje sekund som går så minskar hastigheten med
10 meter per sekund. Från fysik A har vi också sett att hastigheten kan beskrivas med en formel. Den kallar vi för hastighetsformeln. Hastighetsformeln får vi genom att sätta att accelerationen är hastigheten vid ett visst ögonblick minus hastigheten från början dividerat med t. Och det är precis det vi har här uppe. Men det här gäller nu för konstant acceleration. Och löser vi ut hastigheten i en viss tidpunkt, vilken den än nu må vara, så kan vi se att hastigheten blir i så fall att vi multiplicerar accelerationen med tiden där. Man får plus a gånger t och så flyttar vi över v0. Så hastigheten i ett visst ögonblick får vi som hastigheten från början plus accelerationen gånger tiden. Men det här gäller bara om a är konstant. Det vill säga hastigheten, accelerationen ska vara konstant. Från fysik A har vi också två stycken sträckformler eller sträckaformler. Och sträckaformlerna beskriver hur lång sträcka ett visst föremål har rört sig när det är konstant acceleration. Och det gäller bara vid konstant acceleration. Den första sträckaformeln, den säger att den sträcka som en sten har rört sig i ett visst ögonblick eller efter en viss tid får vi som hastigheten från början plus hastigheten som den har vid den tidpunkten som vi är intresserade av. Och så dividerar vi det med 2. Här får vi medelhastigheten mellan de här två tidpunkterna. Och så multiplicerar vi det med tiden. Den andra sträckaformen, den sa att sträckan en sten har rört sig vid en viss tidpunkt, till exempel där, får vi genom att ta begynnelsehastigheten, eller hastigheten från början som det också kallas, plus en halv gånger accelerationen gånger tiden i kvadrat, den tid det har tagit. Vi kan se direkt då, vi ska ta och ringa in de där två formlerna så att vi ser att de ska vi ta med. Om vi tittar på stenen då, så kan vi se att begynnelsehastigheten i det här exemplet, det var 30 meter per sekund. Accelerationen var konstant, det var minus 10 meter per sekund i kvadrat alltså. Så för just den här stenen så får vi ett samband för hur långt stenen har rört sig, det vill säga den sträcka den har rört sig, genom att sätta v0 som är 30, multiplicerat med t, plus en halv a, och accelerationen var minus 10 meter per sekund kvadrat, gånger t i kvadrat. Och förenklar vi det här så får vi att stenens läge vid en tidpunkt t efter att vi har kastat upp den är 30 t, och där ska det vara minus. Minus för att vi har plus gånger minus, och det är minus, och sen har vi 10 delat på 2 som är 5, eller en halv gånger 10 som också är 5 då, gånger t upphöjt till 2. Så det här är nu en formel som beskriver hur stenens läge eller sträcka är från utgångsläget efter en viss tidpunkt t. Så till exempel om vi tittar efter 3 sekunder och vill veta hur långt stenen har tagit sig, så ger det att stenens läge eller sträcka som den har rört sig i så fall är 30 gånger 3 sekunder minus 5 gånger 3 i kvadrat, vilket blir efter lite räknande 45 meter. Så en sten som kastas upp med hastigheten 30 meter per sekund, den har kommit 45 meter efter 3 sekunder. Men då vill jag bara lägga till här att 30 meter per sekund, det är ungefär 108 kilometer per timme. Men det är frågan om man kan kasta upp en sten med den hastigheten med handen. Om vi kombinerar den här formeln med den första sträckaformeln så fick man också en tidlös formel. För att beskriva hastigheten hos stenen vid en speciell tidpunkt, eller efter en speciell sträcka ska vi säga. Hastigheten då i kvadrat till exempel där är lika med hastigheten från början i kvadrat plus 2 gånger accelerationen gånger sträckan vi har tagit oss där.